Hej, nu håller jag på att vinterbona mina högar. Ja, högar är ju fantastiskt för den biologiska mångfalden. Det kan man ha runt om i trädgården. Och nu slog jag gräset för några veckor sedan. Och nu tänker jag vinterbona in dem där lite. Så de får lite isolering. Dessutom tycker jag det blir snyggt. Många tycker inte de där högarna i trädgården är så vackra. Men om man packar in dem i gräset här så blir de ett fint diskret inslag i trädgården. Den måste inte vara så stor. Det finns massor av boplatser här för trevliga djur som grodor, paddor, ödlor, igelkottar. Och innan jag får en massa kommentarer om att det här är fantastiskt för mördarsniglar också. Med de där jag precis räknade upp så har du ett naturligt försvar i trädgården och får till en bättre balans. Gör nu såna här högar. Man kan göra stora, man kan göra avlånga och man kan göra såna här små rabatter. Och här inne här trivs insekter också. Nyckelpigor till exempel gillar att bygga bo under barken. Så gör några sådana här nu och beda in dem inför vintern. Lycka till!